Jag heter Kristoffer Lindvall och jag jobbar på Norrgavel i Lammhult på måleriavdelningen. Här målar vi med äggoljetempera, vilket är en miljövänlig färg som består av ägg och linolja. När vi får in en möbel så går vi igenom den, kvalitetssäkrar den. Sen maskeras den, vilket tar ganska lång tid för att vi är väldigt noggranna. Sen målas den med äggoljetemperan, vilket finns i 12 olika kulörer att välja på. Sen är det en torktid på en vecka. Sen går den igenom en gång till, kvalitetssäkras. Får en handpåläggning i form av en slipning och en grundlig genomgång. Sen målas den en gång till och sen är det ytterligare en torktid på en vecka. Så det är en ganska lång process och tidskrävande.